Chias är ett säkerhetsföretag som är baserat i Italien och har varit verksamma inom säkerhetsmarknaden med egen forskning, utveckling och tillverkning av säkerhetsutrustning och system sedan 1974. Med över 35 verksamma år har Chias blivit internationellt känd för sina mikro-, IR- och trippelteknologiska barriärer samt kablage- och datainsamlingssystem. Chias utmärkte sig i slutet av 90-talet med införandet av en sofistikerad och fortfarande idag unik analys som bygger på en beteendemodell kallad Fuzzy Logic som kan ge produkter en verklig intelligens, vilket skapar en förmåga att skilja verkliga intrång från falsklarm. Ermo 482X Pro övervakar signalerna och jämför sedan med algoritmiskt baserade beteendemodeller och kan med hjälp av Fuzzy Logic avgöra om signalen skapades av en inkräktare eller av andra faktorer. Denna typ av sensor kan upptäcka inkräktare som går, springer, kryper eller rullar. Digital analys med Fuzzy Logic. Ett falsklarm per enhet och år. Brett frekvensområde på X samt K-band. 6 års garanti. Fjärrkonfiguration, övervakning och förvaltning. Resistenta mot extrema väderförhållanden. Murena är en fjärrstyrd digital mikrovågsmottagare baserat på Fuzzy Logic-analys. Tack vare den dubbla dopplerfrekvensen kan han upptäcka avstånd, storlek och riktning mot det man vill detektera. Och en inkräktare kan mycket enklare skiljas från störningar från omkringliggande objekt. Dubbelfrekvensmottagare. Smart husdjursimmunitet. Fjärrkonfiguration, övervakning och förvaltning. Särskild kontroll för val av analyserat område. Avståndsinställning. Smart antimaskingssystem. 6 års garanti. Pythagoras är en intelligent barriär. Konstruerad med flera tekniker och bygger på Digital Fuzzy Logic-analys. De olika tekniker som används gör att barriären kan anpassas av storleken av korridoren som ska skyddas och undvika störningar från staket eller vegetation. Och eliminera de gränser som olika tekniker har när de används var för sig. Digital mikrovågsbarriär tillsammans med aktiva infraröda strålar och dopplers. 8 olika Fuzzy Logic-scenarios. Inbyggt system för enkel justering, inställning och test. Inbyggd antiklättringssystem. Innovativ öppning av barriären. Fjärrstyrd injustering, övervakning och förvaltning. Newton Plus är en patenterad aktiv hybrid infraröd barriär bestående av en hybrid sändarmottagaroptik som tillhandahålls med en dubbelkontrollerande AGC som kan kompensera alla variationer i inkommande signaler för att garantera en oavbruten drift av barriären. Denna signalbehandling ignorerar externa fenomen såsom väder från riktiga intrångsförsök, vilket minskar oönskade larm. Inbyggt system för enkel justering, inställning och test. Dubbel automatisk gain control. Dubbla linjesprångsavsökningsteknologier. Innovativ öppning av barriären. Ingen synkkabel behövs. Avancerad konfiguration via PC.
Efter att ha klättrat över staketet kommer inkräktaren passera den osynliga mur som genereras av mikrovågsbarriären, som efter en fuzzy logic-analys larmar. Informationen skickas av barriären till IBFMC-REP, som är en repeater och omvandlare som placeras i området. Denna enhet kommer att omvandla den seriella signalen till single- eller multimode-fiber och skicka informationen till kontrollrummet. I realtid kommer operatören att kunna se, med hjälp av programvaran Wave Test, vilken typ av signal som har genererat larmet. När en inkräktare beträder det skyddade området kommer Murenan att starta en detaljerad analys av signalen och generera larm. Uppgifterna kommer att skickas till kontrollrummet via en seriell BOS ansluten till IB-systemet. Denna information kommer att konverteras i kontrollrummet och aktivera ett larm. Det är möjligt att, på grund av trånga korridorer där det är nödvändigt, använda en multiteknologisk barriär, som till exempel Pythagoras 3-Tech. I detta fall så kommer inkräktarna att detekteras direkt när de hoppar in i detektionsområdet. Eftersom vårt system har ett mycket brett spektrum av möjligheter förklarar detta avsnitt hur informationen också kan transporteras över ett LAN. I kontrollrummet kommer larm kopplas tillsammans med en komplex kedja av information som är användbar för operatören och videoövervakning för att zooma in ett visst område. Huvudingången på denna plats är skyddat med Newton Plus och tack vare den innovativa aktiva infraröda stråltekniken kan inkräktaren upptäckas utan att barriären störs av direkt ljus eller dåligt väder. För att skicka information från områden där det inte är möjligt att dra några trådar ger IB-systemet oss möjligheten att använda en trådlös kommunikation. Radiosignalen skickar larm till kontrollrummet där operatören, tack vare IB Test Map Pro, kommer att se på kartan exakt var intrång sker i syfte att tillämpa omedelbara åtgärder.